Och då fortsätter vi prata straffmätning och jag kommer in på de här delarna som handlar om försvårande omständigheter som alltså ska höja straffvärdet på gärningen och göra att påföljden blir strängare. Och då ska jag ta några exempel på sådana här försvårande omständigheter. Eh, och vi befinner oss i 29.2, 29 kapitlets andra paragraf i brottsbalk. Vi tar oss dit på en gång så att vi är med på här. Som försvårande omständighet. Det här är lagstiftning som ändras ganska mycket. Jag spelar in det här 2024. Och det har ändrats en hel del de senaste åren och kommer säkert förändras framöver också. Så att tittar du på, oavsett vilken av mina inspelningar du tittar på, var alltid noga med att kontrollera så att det stämmer med gällande lagstiftning. Det uppdateras ju hela tiden. Som vi kan se här nere så har vi uppdaterat den här 2023. Så att är ganska ny eh, lydelse. Vissa delar är exakt samma som tidigare, men vissa är förändrade. Eh, som försvårande omständighet vid bedömning av straffvärdet, det är det vi håller på att prata om nu alltså, så, så finns det ett antal olika punkter här. Jag kommer inte gå igenom alla dem, utan det här kan man ju använda som ett uppslagsverk, liksom när man löser ett problem till exempel. Så Okej, vad är det som har hänt? Ja, detta, detta, detta har hänt. Om ja, men går vi in och kollar här. Finns det någonting i den här listan som säger att det ska vara försvårande? Ja, det gjorde det. Ja, men okej då. Då, då. då är det någonting som ökar straffvärdet. Det är så jag tänker att man skapar ett case kring det här. Det är, ni får en uppgift, och ni ska avgöra vilket brottet är. Och sen ska ni också kunna resonera kring de teoretiska delarna av det här med straff mätningen. Alltså ni behöver inte kunna säga att exakt det här brottet kommer ge ett och ett halvt års fängelse, utan de här faktorerna i det här problemet, i det här caset, talar för en mildare påföljd. De här faktorerna talar för en strängare påföljd. Så tänker jag i alla fall, om du är min elev. Om det är så att man har avsett att orsaka allvarligare följd än den som uppstod, där pratade jag om i introduktionen här nyss, att att om man har för avsikt att det ska bli liksom värre än vad det faktiskt blev, då kan det vara försvårande. Ja, men du ville ju orsaka en mycket större skada än den du lyckades orsaka. Dels så skulle det kunna handla om att man då helt enkelt byter brott till ett försöksbrott. Försök till mord istället för, för grov misshandel eller någonting sånt. Men inom ett och samma brott så kan det också ha betydelse då för det här med straff värdet, att, att man faktiskt ville att det skulle bli värre än vad det blev. Om man har visat stor hänsynslöshet, ja då kan man ju tänka så här, vad är häns alltså, hur begår man ett brott hänsynsfullt? Ja, det finns ju faktiskt brott som är hänsynsfulla. Vi kommer att titta på det när vi pratar om förmildrande omständigheter sen. Men all, den mesta brottsligheten är ju hyfsat hänsynslös. Man har inte tagit hänsyn till brottsoffret. liksom så. Men man kan vara mer eller mindre hänsynslös. Och försvårande omständigheter är om man visat stor hänsynslöshet. Ja, men om du eh, rånar mig till exempel, eh, så kanske det, om du och jag är lika stora, lika gamla, vi har samma fysiska förutsättningar, liksom sådär, så kanske det är, ja, men det är ett hänsynslöst brott såklart. Rån är alltid ett hänsynslöst brott. Eh, men det kanske är ännu mer hänsynslöst om du går fram till någon som, som går med rullator här ute som har svårt att röra sig och så, så rycker du undan rullatorn och när personen i fråga ligger på marken så, så plockar du på dig på mobil och, och, och plånbok och sådär. Alltså det är ett hänsynslöst agerande på ett annat sätt än det rånet som du gjorde mot mig, trots att det är också hänsynslöst. Jag tror att vi kanske, jag vet inte om det var ett bra exempel, men ni kanske kan förstå ungefär vad det är jag menar med att ett brott kan vara mer eller mindre hänsynslöst. Och ju mer hänsynslöst det är, desto mer försvårande är omständigheten. En ganska ny bestämmelse där, eh, och delar av den här tredje punkten i 29.2 är faktiskt inte ny, men, men den här delen, att man har utnyttjat ett numerärt överläge, den är ganska ny. Innan så har det stått att man har utnyttjat någons skyddslösa ställning eller svårighet att värja sig. Men nu har man lagt till det här. Jag tror, jag spekulerar, jag har inte läst förarbetena, att det här handlar om en, en lagändring som, som man vill tillämpa för att, mot organiserad brottslighet som ofta sker kanske i, i grupp. Att om, om det är tio ungdomar som rånar mig så ska det vara värre än att det är en som gör det. Man använder ett numerärt överläge för att vinna en fördel i själva brottstillfället. Då är det försvårande. En skyddslös ställning eller svårighet att värja sig, alltså skydda sig. Ja, men det väl, tangerar väl det jag tog nyss med den här personen som hade, var rörelsehindrad och, och hade, gick med rullator och liksom, beroende av den. Om man då drar bort den och så utnyttjar man den situationen så kanske du får träff på den här punkten också. Inte vet jag, men annars så... man, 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 man Någon någon är kraftigt berusad till exempel och kan inte ta hand om sig själv och så utnyttjar man den situationen för att begå ett brott mot den personen. Då skulle det kunna vara en försvårande omständighet. Att man utnyttjar sin ställning skulle kunna vara till exempel att min chef förmår mig att begå ett brott eller använder mig som en del i brottslighet. Eh, utpressa mig lite grann så här. Ja men du, du vill väl ha löneförhöjning eller du vill väl ha kvar ditt jobb överhuvudtaget Daniel och, och då förväntar jag mig att du gör det här åt mig. Liksom. Då utnyttjar hon sin ställning i relation till mig och det skulle kunna vara en försvårande omständighet för henne då. Eh, missbruka särskilt förtroende. Ja vissa brott är ju sådana här förtro, förtroendebrott. Eh, förskingring till exempel. Att, att du ger mig någonting som jag ska ta hand om, för, förvalta och sen så, så tar jag den saken själv och tillgodogör mig den. Då är det förskingring. Men, och då kan man tänka sig att kanske det kan vara mer eller mindre förtroendefullt det här som du har, har givit mig. Eller en, sin, en, en person som är väldigt utelämnad åt sin gode man till exempel, som tar hand om ekonomin och så vidare och så utnyttjar den där. Jag vet faktiskt inte, jag har inget bra, jag har faktiskt inte läst något, något någon, någon rättsfall kopplat till just den här delen med missbrukat särskilt förtroende. Utan jag killgissar väl lite grann att det kanske handlar om det, att man, någon är särskilt utelämnad och, sen så, och då tänker man sig att den har givit dig ett särskilt förtroende att förvalta sin ekonomi eller vad det kan vara, så utnyttjar man det. Kanske, att det skulle kunna vara någonting sånt. En del som kom in för ett par år sedan handlar om hedersbrott. Och det finns ju ingen brottskategori i svensk strafflag som heter hedersbrott. Alltså vi har inga särskilda brott. Det har ju funnits förespråkare för den linjen, alltså att vi ska stifta nya brott som heter hedersbrott. Men man har valt att istället gå på då en försvårande omständighet. Så att om ett brott, oavsett vilket då, begås med ett motiv som är hedersrelaterat, vad betyder det då? Jag i väldigt korthet, ska inte fastna för länge i det, så kan man väl säga att det här är ofta kulturellt be, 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 betingat på något sätt. Att det finns hederskulturer. Och i en hederskultur så kan man tänka sig att man har vissa saker, vissa sätt man ska leva på. Om man inte gör det så, så bryter man mot då hederskodexen. Och gör man det, då, då måste man liksom göra, någon göra någonting för att återupprätta heden. Ibland, det har vi sett prov på historiskt, att, att det här används mot framförallt flickor som kanske har en kärleksrelation med någon som en släkting inte tycker är hederssam, Som man inte har samtyckt till att den här personen ska ha en relation med till exempel. Eller sexuella förbindelser utanför äktenskap och så här kan också vara i vissa kulturer förknippat med att man då bryter mot heders- kodexen. Och då kan det vara så, och det har vi sett hemska exempel på, att manlig, ofta manliga släktingar eh, ja, använder våld mot den personen för att återupprätta hedern. I vissa fall till och med eh, dödligt våld. Eh, och då, då ska det då ses som en försvårande omständighet att man har haft ett sådant hedersmotiv. framgår tionde punkten. Det finns en elfte punkt som jag också tycker är spännande som jag inte fick med här nu faktiskt. Eh, om brottet begåtts, det här är en väldigt ny grej, om brottet begåtts mot en person på grund av att han eller hon eller någon närstående yrkesmässigt bedrivet nyhetsförmedling eller annan journalistik. Alltså man vill skydda journalister särskilt här. Att man inte ska kunna utsätta journalister för påtryckningar eller hot om våld eller våld för att ja, rapportera på ett visst sätt eller sådär. Så, där. så att det är en, en, en väldigt nischad eh, väldigt nischad punkt. En sak som, ja det kommer jag till strax, förlåt förresten. Återfall kan också vara en försvårande omständighet och nu ska jag säga här att jag gör förenklingar. Jag väger in saker i begreppet försvårande omständighet som jag inte är säker på egentligen ingår i det. Men jag gör det för att det får den effekt att, att straffet blir strängare. Så att jag väljer här att se allting som talar för att straffet ska bli strängare som försvårande omständigheter, även om jag egentligen vet att så faktiskt inte riktigt är fallet. Jag tror att man mest brukar svara, prata om försvårande omständigheter kopplat till 29.2 och 29.2a som jag kommer att prata om alldeles strax här. Men, effekten att liksom sträng, att det blir en strängare påföljd finns även på andra delar, till exempel i 29.4 och 34, som båda handlar om på något sätt om försvårande omständigheter, äh, förlåt, om återfall i brottslighet. Och då är det så att om jag begår ett brott och sen så döms jag för det och sen så avtjänar jag mitt straff och så kommer jag ut och så begår jag eh, brott igen, då ska det liksom vara försvårande att jag har återfallit i brottslighet som, som jag tidigare har begått också. Då. Ja. Sen en helt ny grej nu förra året, år 2023, så kom det här med synnerligen försvårande omständigheter. Och en synnerligen försvårande omständigheter är då mer försvårande än en försvårande omständighet. Försvårande omständigheter och synnerligen försvårande omständigheter. Och där har vi, jag vet inte om det finns mer än två punkter, jag, kan kolla, jag pratar bara om två punkter i alla fall. Nej, där finns två punkter redan. Eh, om den tilltalade använt skjutvapen eller sprängämnen på allmän plats där människor brukar samlas. Väldigt nischad också tycker jag mot det som händer just nu i vårt samhälle med en, en eskalerande våldsanvändning inom den organiserade brottsligheten. Där man alltså eh, ofta då använder sig av någon form av skjutvapenvåld i offentlig miljö. Där kan man säga att våldet har förändrats lite grann över tid. Det dödliga våldet har i Sverige historiskt sett varit förknippat till inom hemmets väggar eller knivvåld på i offentlig miljö och sådär. Men det här med att man skjuter urskiljningslöst in i folksamlingar och sådär har varit väldigt ovanligt tidigare, men är idag en vanligare företeelse. Samma sak vad gäller sprängningar i offentlig miljö, att man spränger i trappuppgångar och så vidare. Och då ska det vara en synnerligen försvårande omständighet att det har gjorts på ett sätt som utsätter liksom allmänheten för en stor fara. Eh, även om man inte träffar med alla de här kulorna man skjuter, liksom, så är det ändå en stor fara förknippat med att göra på det sättet. Eh, ett annat som också är väldigt nischat och som handlar också om precis det som händer i vårt samhälle just nu. Är politiker som vill visa handlingskraft vad gäller att motverka den organiserade brottsligheten. Och då har man en, en särskild punkt här som är synnerligen försvårande. att Man begår ett brott för att elda på en konflikt eller skapa en konflikt mellan grupperingar i samhället. Alltså att skapa konflikter inom den organiserade brottsligheten eller förstärka konflikter inom den organiserade brottsligheten. Den typen av brott är väl nu säger jag väldigt vanliga, det är klart att det är inte som fortkörning och, och, och snatteri, ringa stöld. Men de är ju relativt vanliga idag jämfört med för 10 år sedan. Att man, att man använder vålds och, eh, våld för att locka fram en konflikt i, i den organiserade brottsligheten. Och då har man valt liksom att, att skapa det som man då kallar för synnerligen försvårande omständigheter kopplade till just det här med den typen av brottslighet som man verkligen vill slå mot just nu då från politikernas håll. När det gäller vår visualisering så kan vi då tänka den här eh, gungbrädan om vi vill och då ju mer liksom, försvårande omständigheter vi har, desto, desto mer tynger det ner mot en strängare påföljd här borta. Eh, straffvärdet ökar, Vi tynger det här borta mot det strängare påföljden. Straffvärdet ökar. Bra! Det var försvårande omständigheter. Nästa del kommer att handla om förmildrande omständigheter.